Ja. Uni Reinert Petersen lukkar vi förmarsröjten och släppa kan grejk röjpen kan man säga. Jo, tack för det. Jag går se känslan standa nu tror andra step i handen. Jag hade draknar step i chatten alltid. Och nu är det gå. Vi la barst fram mot oss ner allt var och det är så tungt så står inne halda motivera här till det är länk preps till kappen nu. Men nu att vi vet att det är vi klarar det. Det är väldigt gott. Det var en månad mer samförande det än vad det var i Jar. Jar var det liksom jävnar dyster där stod ganska mer och där var det så lättare. Ja. Vi fick rå från första båten och kalda bruser. Det var inte det alltid. Nej, men vi orskar väl och vi har ganska flera strong att spela på en tar. Flera mans spela och ganska väl orskar bättre. Tider flera som bäj spelar flogbólt och fotboll. Nu röbar det rätt det vet men han kommer är det riktigt att välja mellan flogbólt och fotboll? Det säger att det går så väl flogbólt nu. Så vännerna bara här tar och botchar så tar play att snacka samman och lägga på en och kvar vi ska vara. Kan man ta det problem? Ja. Vad ska du kan släppa på vinterna? Tack för det. Tack.